Vi har en finka där. Jag barrikerar lite grann för nu börjar bli spooky. Tack, jag borde barrikera. Jo. De är två stycken där vi finkade där. Jäkel är där också. Ja. Lennart Jäkel. Hatar Lennart Jäkel. Pistvakt. Segemyr. PPP. Pistvakt. En entry denial. Var känd där nere eller? Jo. Du kan börja rotera hitåt. Vart öppnar de? De är i den här lobbyn och har varit mig. Där är öppet. Fitt, jag blev trackad. Det är där. A bomb has been located by Op 4. Hej. Är det Twitch? Jo, oh, där är det. Den är nere dock. Claymore där, det är Leon. Fuck, tog en Twitch som är... Han är jätteskadad för mig till. Fitta. Twitch är där. Det är jag vet inte vart du har det. Nej, jag pingade och jag tog Jackal lite grann också. Men nej, fitta, de är i bird room, de är i bird room. Nice. Det här kan bli lite klurigt. Fönstret. Under fönstret att befinka. Yes! Åh, oh, bara han kvar! Ja. Yes! Åh, oh, jävla kung du är, Samuel! Oh my god! Så tillfredsställande. Ho, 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 ho! Det där var läskigt.